då. Oj. Ska jag gå och lägga mig? Ja, ska jag lägga mig? Jag ska lägga mig. Jag ska lägga mig. Så vad går den här? Vad får jag för det? Så var det in i snuset. Lägg in en snus i musen. Sätt här på laddning. Det jag glömmer aldrig av. Titta här. Lyset funkar här med. Det lyser. Det är lysande tycker jag. Men det är någonting med det elektriska. Har jag hakat upp sig? Eller om du sitter i laddaren så laddar den inte. Det är något Nej, som jag är... såg något med kolen. Det är något som är galet. I can see. I can see. Därför jag får lägga mig nu. Tror du det? Vad var det som lät? Det var en parfym jag sålde igår. Det hängde så bra där. Titta i tapeterna. Titta! Rätt på så va? Nej, jag får lägga mig nu. Är du hängig? Ja. Vad ska du göra, Amanda? Så jag